Sara Karlberg och Alvin var här igår. Ni är tillbaka idag. Ja, välkommen. Precis. Trevligt. Hej allihopa. Hur hade du det på mässan igår sen? Jättetrevligt, ja, tycker jag. Det är lite mindre folk idag, men vi får väl hoppas att det trillar in lite. Ja, precis. Mer. Men söndagarna är ju, det är tipset, det är då man ska gå. Ja, om man inte har varit på glöggfest igår kväll, ja, kanske. Lite senare i starten, sådär. Precis. Så brukar det vara. Ja. Jag har en terapihund, har du med dig? Ja, det verkar precis vara en lugn hund. Ja, det här är Alvin som jobbar med mig. Jag har en stor och en liten hund, så det här är min stora kille, kan man säga. Används de för två olika områden? Precis, då? Exakt. Det är så, jag jobbar med honom som socialtjänstehund. Det finns ganska många olika varianter av sociala tjänstehund, men de som jag jobbar med då är terapihund, vårdhund, skolhund och besökshund. Det är väl liksom de fyra benämningar som vi pratar om. Vänta, ska vi bara ta de där olika benämningarna lite kort vad det är? Mm. Besökshunden är ju utbildad, det är liksom basplatån, kan man säga. Den utbildar man för att göra enkla besök på äldreboende till exempel. Klapp- och goshund, kan man säga. Ja, just det. Lite för att liva upp stämningen, eller hur vi nu ska säga. Ja. Eller som personalen till exempel, som har haft med sig hunden innan men som nu behöver då enligt Socialstyrelsens vägledning utbildas för att kunna vara med på arbetet. För att arbetet. Den ska få komma med på arbetsplatsen. Precis. Ja, det var då, ett. Ja. Steg nummer två är då vård- eller terapihund, och då jobbar man mer målinriktat med hunden. Så att då kommer man in och så kanske man har en remiss man ska jobba mot, och då har man en målinriktad verksamhet där man tittar till exempel på att öka rörligheten i en arm eller få ett barn att komma till skolan till exempel. Då är det inte remiss, utan då är man ju en del av barnets IUP, alltså individuella utvecklingsplan, ja, i skolan. Och då är hunden en del av den behandlingen, om vi säger så då? Precis. Mm. Och då kallar man också ofta hunden för skolhund. Skolhund, ja. Precis. Ja. Och då kan man jobba med hunden i att utveckla barns läsförståelse eller liknande då. Mm. Det låter ju häftigt. Vi ska komma in lite på hur man gör det. Men att hunden kan hjälpa en att läsa eller med matte, det låter häftigt. Men ja, du ska visa sen. Absolut, det ska jag göra. Och jag driver Svenska Terapihundskolan, så vi utbildar ju då de här olika fyra nivåerna på hund, kan man säga. Ja, för hur blev det så här då för dig, Sara? För att du jobbade med något helt annat tidigare. Du jobbade med flashig tv och sånt där. Ja, precis. Jag är utbildad tv-producent egentligen. Och jobbade som tv-fotograf i huvudsak. Alvin? Ja, jag blir lite orolig här nu. Ja, han känner ju av. Han vill hjälpa till. Ja, precis. Han vill ge hunden lite terapi här. Alvin, ja, kom. Vi ska inte hjälpa den hunden. Nej, men då kände jag att jag ville jobba med någonting som är mer nära hjärtat och så vidare. Så då utbildade jag mig själv och min hund till terapiensekipage och hundinstruktör. Och sen så har jag då utvecklat Svenska Terapihundskolan. Ja, vad häftigt. Tjena, hej. Det här är en sån typisk grej som är klassiskt för just en socialtjänstehund. Att de ska tycka om att bli klappad av vem som helst, hur som helst, kan man säga. För det är egentligen ett grundbeteende man tycker att alla hundar borde ha då. Ja. Men så där gör ju inte jag med alla hundar som jag möter. Nej, alla hundar tycker inte att det här är roligt. Och det är väl lite det som är, jag vet att vi pratade tidigare om och går om just där, att det är kärlekens tema kring den här mässan. Mm. Och det som jag brinner väldigt mycket för är att vi ska vara rädda om våra tjänstehundar. För att jag har ju med mig min allra bästa vän som kollega också. Och då är det också viktigt att veta att han tycker det här är roligt. Och tycker om att bli klappad av vem som helst eller hälsa på vilken människa som helst. Som kanske har ångest eller kan vara lite hårdhänt. Sen är det ju mitt jobb som hundförare att se till att det inte händer, att ingen skadar min hund givetvis. Men har alla hundar förutsättningar att lära sig de här grejerna och bli en terapihund? Eller hur tänker du med vilken sort och vilken ras man ska använda? Ja, det finns ingen specifik ras som är lämplig eller inte lämplig, utan det är individen. Vi skämtade lite grann om det igår, att Alvin, ja, faktiskt är en blandras här på Stockholms största hundmässa. Jag är absolut inte för blandrasavel på det sättet, men jag hittade en jättefin individ, en vacker själ, och han är helt fantastisk att jobba med både människor och unga som vuxna som barn. Ja, för det är en blandning av schäfer och collie. Ja, ja, precis. Och det som vi pratade om igår också, som är en ganska viktig grej, som allt
alltid kommer när jag är ute och jobbar på till exempel ett äldreboende eller på skolan är ju att hundarna får ju oftast den här spontana kramen. Det är så, vem vill inte krama en hund? Liksom? Ja, det är ju jättemysigt. Ja. Ja, jag ser att han vill ju krama mig också. Han ber om det, precis. Och jag tänkte att jag skulle visa lite grann hur den här kramen går till på våra lämplighetstester. Vi sätter den ner. Sitt. Så är det så att vi kommer oftast, när det är en stor hund så här, så kommer jag oftast ner på knä och så är det bringa mot bröst och så ger jag hunden en kram. Titta vad mysigt. Ja, det är inga protester där inte. Nej, och den här kramen ska ju då vara ungefär 8 sekunder, säger man. Är det så länge hunden ska klara av det? Eller ja. Liksom, då ser man att... Då ofta, om man säger så här, om jag skulle hålla kvar här nu då. 1, 2, 3, 4, 5. Du ser ju att hundarna vill ju... Det finns en gräns där som gör att de... Ja. Alvin, vi ska jobba alldeles strax, jag lovar. Jag lovar. Nu vill han mera. Ja. Han vill ha mer. Men det är de här kramarna som hundarna måste klara av för att det kommer, vare sig vi vill det eller inte. Sen kan man alltid försöka avvärja en sån kram. Men den här över ryggen-kramen kommer också väldigt... Oj, vad nära mikrofonen jag kom. Väldigt ofta. Och det är också väldigt viktigt att de klarar av det. Och sen så tittar vi lite grann på, vi klappar dem, vi drar lite i pälsen, vi kan lyfta lite i ljumskarna, svansen, titta lite i munnen. Och det kanske inte ser så himla avancerat ut just så här. Men en hund som har den här känsligheten, den klarar inte av den hanteringen överhuvudtaget. Därför tycker jag att det är viktigt med lämplighetstester för att vi ska också se till att de hundarna som vi tar med oss in i de här miljöerna med människor som kanske har det tufft i vardagen och i livet. Och det ligger ett jättegott ben där. Nej men, har det? Det är det som ligger och spökar. Det var det som var grejen. Nu förstår jag varför du pratar. Vi ska sitta här nu. Så. Men i alla fall så är det så att... Lägg det ner då. Ligg. Det är viktigt att vi vet om att de klarar av det här och att de tycker att det är roligt att vara med på jobbet. Ja, för du säger att du gör några slags tester. Sådär. Mm. Hur gammal ska hunden vara då? Hunden måste ha fyllt 1 år. Ja. Enligt de styrdokument som vi följer i alla fall. Och jag tror att det är ganska bra att man faktiskt tänker på det. För att en hund är ju inte färdigväxt förrän den egentligen kanske är 1,5 år. Och vissa hundar mognar väldigt sent. Det är ju ganska viktigt att man tänker... Man kan gärna föra en dialog med oss och fråga, tror du att min hund är redo för ett lämplighetstest? Vi har en förberedande utbildning som är helt online där man får väldigt mycket information och man kan liksom ta med sig hunden på olika ställen och läsa av hunden och se hur den fungerar. Då får man också en ganska bra bild av när man är redo eller inte. För man ska inte tänka från allra första början när man får hem en valp. Den här ska jag försöka göra så att den kan arbeta som terapihund. Du kan alltid förbereda den för det. Så det finns jättemycket bra grejer man kan göra utan att ta med sig valpen på boendet. För att ändå förbereda den för ett bra jobb. För det är ofta det som jag tycker kan vara lite känsligt och som ibland blir lite sådär hjärtat i halsgropen. Är när man tänker att jo, men jag ska miljöträna min valp. Och så tar de med sig hunden in på äldreboendet och det är valptänder och det är... Du har världens största chans att misslyckas med din hund. Ah. För en valp som blir rädd på ett äldreboende. Den resan att få tillbaka hunden igen är jättelång. Det är så tufft. Så då är det bättre att man förbereder hunden på ett annat ställe istället för att ta med sig den dit. Där det också faktiskt finns en patientsäkerhet vi måste tänka på. Ska vi gå in lite på hur ni jobbar då? Du har berättat och visat kramen, någon slags grundläggande. Och det är ju nästan i alla de här olika situationerna som de här terapihundarna jobbar. Så kramen kan de utsättas för i många miljöer så att säga. Ja, men sen är det lite mer specifika saker ni gör också. Exakt. När jag jobbar till exempel i skolan med Alvin så brukar jag jobba till exempel med matematik. På vilken nivå i skolan är det här? Liksom? Det är inte på gymnasiet kanske? Eller? Jobbar vi med ärtpåsar så är det kanske låg- och mellanstadiet. Ja, det är bra så att vi är med på det. Jag tror att kommer jag till högstadiet och börjar prata om ärtpåsar då kommer de nog att börja ifrågasätta min kompetens kring det. Men vi har en ganska stor
Man har väldigt stor effekt just när det kommer till låg- och mellanstadieelever att motivera dem till att tycka det är kul i skolan. Och det kan vara en vanlig klass, menar du? Ja, absolut. Mm. Så det behöver inte vara med sådana som man har identifierat olika problem eller svagheter hos? Nej, jag tror att i de flesta fall kanske det är så att man väljer att lägga pengarna på de barnen som har speciella behov. Men jag tycker personligen att alla barn har en stor glädje av att få träffa en hund. Ja, han är så sugen nu. Nu måste han få göra någonting. Då tar jag nummer en korg med tvåan. Jag ska ha den, Alvin. Du ska jobba på andra sidan. Sitt. Så lägger jag ut de här påsarna. Och så gör vi så här, att du får också hålla i, eller vi kan ställa den där, så kan du få ge en godis när han kommer och lämnar den där. Då får du be han hämta en påse. Ska du hämta en ärtpåse? Det gick ju så här igår, det är nästan att han lyder bara dig. Säg hämta. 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 Jag går och hämta. Okej då, sa han till slut. Ska vi och se? Så, lämna så lägger vi den där. Tack. Titta, duktigt. Så, då ska du få en liten godis. Kolla vad duktig det var. Så. Och då gör vi så att då tittar du på vad du har för siffra på den här påsen. Fick vi en sexa där? En sexa? Tack! Och vad har du på burken? Då står det två. Ska vi ta 6 + 2? Och då får vi 8. Det är så de tänker och ska lära sig. Alvin. Vad fiffigt! Ska du hämta igen? Ja! Lägger vi den där? Tack! Så, jättebra. Då ska vi se. Då stod det en 4 på den. Precis. Vad får vi då? Kommer vi upp i 12, va? Ja, rätt säger han. Jättebra. Du är så duktig på att räkna nu också. Får hämta en till. Ta den sista. Igår höll vi på att glömma en påse. Kommer du ihåg det? Ja. Då tyckte han att... Nej, men, så, du tappar den. Får hämta den. Så ja. Där, får du lägga den där. Tack. Bra. Och på den stod det 2. Precis. Vad blir det då? Jag tror vi är uppe i 14. Perfekt. Ja, klart du ska ha en godis för det också. Jätteduktigt. Och jobbar man till exempel med äldre då, så kan man... Ärtpåsar kan upplevas lite larvigt. Så då kan man jobba med lite andra saker. Och ofta är ju den taktila beröringen till exempel som... Den här behöver jag inte stänga. Nej, den kan jag vi ha. Så här, jag tar den. Men du, när du kommer till en skola då och jobbar med lite barn, är de jag så att säga? Eller gör du grejer så tittar de? Eller hur barnen, involverade är de? Du ska egentligen, när man har gått utbildning hos oss, så ska man i princip kunna exkludera sig själv så mycket som möjligt för att kunna... jobba med barnen. Du visar först och sen så är det de som får göra kanske. Precis. Ja, det är det som är liksom skapar hela den här motivationen att kunna jobba. Det finns en sån här aktivitetsmatta man kan använda. Så tar vi loss den här så. Och så får du hålla i den. Så ska vi be Alvin slå den här tärningen. Kan vi se om han lyckas? Vänta lite, vänta. Nu då, kan du slå tärningen? Och en tvåa! En tvåa! Oj, nu har jag slått jättemånga gånger där. Men... En tvåa, vi säger två då. Ja. Tack. Då så ska du få lägga 2 stycken godisar i den här... I samma fack? Ja. Mm. Får du sitta och vänta. Nu ska inte du tjuvkika för mycket här nu. Tjuvkika. Och så får du trycka fast den här på här. Och den här mattan kan man sedan lägga i knät på de gamla, så att det liksom blir, trycket kommer i knät på personerna. De är nere i hörnet där. Ja, de har halkat ner där. Men hur ska du få upp det här nu då? Du får använda, inte tänderna, Andrin, du får använda nosen. Titta in där, i hålet där. Här. Kanske har lite tokig vinkel. Så ja, så. Så. Där, ni tittar, nu fick han dem. Precis. Tog han med båda? Nej, det är det kan kvar. Att den har ramlat ner lite där. Tänk att det kan vara så eftertraktat också, den där lilla biten. En liten godis. Och det här kan ju hunden få hålla på med en stund. Och det är väldigt... Man kan tycka att det är väldigt simpelt, men det kan vara otroligt givande. Och se att han klarar det liksom att hålla på. Där, nu. Yes! Så. Nu har du ätit båda två. Nu finns det inget mer. Nej.
Så kom och lägg det här. Ligg. Så det är några sådana här enkla övningar man kan göra. Men det man behöver tänka på är just det att vi har ju otroligt mycket ramar och regler och riktlinjer att följa. Vi ska göra så här. Socialstyrelsen har tagit fram en vägledning som visar på både patientsäkerhet, vi måste göra riskanalyser, vi behöver ta fram en vägledning kring hygien, säkerhet och djurskydd. Vi får inte hantera hundarna hur som helst, du får absolut inte ha bur på arbetsplatsen till exempel. Så många sådana här saker är jätteviktiga att man har koll på. Det ska anmälas till Jordbruksverket att man, när man arbetar. Ska du gå bort till min kollega Jenny kanske? Så det är inte bara att ta med sig hunden på jobbet, utan det är faktiskt så att det är jätteviktigt att man har koll på vilka lagar och regler som gäller för att göra det här. Ja, för vad är det, vilka hinder finns där? Du var inne lite på det då, men vad, jag vill säga så här, hur vanligt är det då, i, vi säger i Stockholmstrakten, att hundar jobbar på skolor till exempel? Och det är en jättesvår fråga att svara på, för jag har inte koll på exakt alla skolor som det finns på, men på en del, det börjar komma mer och mer. Men det är ju så att idag så har, är det ju mycket vanligare att det finns hundar på äldreboenden till exempel än i skolan, för att i skolan har vi fortfarande inte med oss Skolverket i det här. Vi har ju, Socialstyrelsen har ju gett oss godkännande för att under vissa ramar och regler så är det helt okej. Och där har ju också kommunerna varit med och tagit beslut kring det här. Men vi jobbar på att få till de här ramarna även kring skolhundarna då, med Astma- och Allergiförbundet och Skolverket. Och vad säger man det här där? Men det är klart man inte kan ta in en hund i skolan, för det är ju många som är allergiska och sådär. Hur jobbar ni kring den frågan? Men följer man, det finns många delar i den här Socialstyrelsens vägledning som man faktiskt kan använda sig av. Och framförallt så handlar det om att man kanske behöver ha en helt egen ingång. Vi har till exempel ett hundteam som jobbar inom socialtjänsten som har gått utbildning hos oss. De bygger om hela den avdelningen för att hundarna ska kunna ha egna ytor. Vi har även en hund som jobbar på Astrid Lindgrens barnsjukhus. Och där har de också väldigt klara ramar och regler för var hunden får vara och var hunden får inte vara, så att säga. Men det vi generellt sett ser är att till exempel skolläkarna och skolsjuksköterskorna, de säger ju det att vara allergisk är ju en typ av funktionsnedsättning kan man säga. Och att ha dyslexi och ADHD är också en funktionsnedsättning. De två får inte slås emot varandra. Vi måste finna former för att allas behov ska kunna tillgodoses. Och vi måste ha stor respekt för alla människor som är allergisk. Det går att lösa, men man måste också ha kunskapen kring hur man gör det. Så man också tänker att, visst, jag har en jättetrevlig hund, men lämplighetstesta den då och se att den faktiskt är lämplig, så att inte man är blind för sin egen kärlek till hunden. Och skaffa dem den kunskapen som krävs för att faktiskt ta med sig hunden på en arbetsplats. Mm, jag hörde ju de som var innan här och pratade om produkter som finns, så att det blir ju lättare och lättare för er. Ja, det är det ju. Det underlättar ju enormt mycket. Så att vi hoppas ju på att vi någonstans alla kan leva liksom i en gemensam symbios kring allt det här, och att alla har respekt för varandra också. Du sa ju att du har en mindre hund som du jobbar med också. Förra året hade... Var det du som var här förra året också? Nej, det var en annan tjej. För det var det hunden Bonnie var med då. Och låg i knät på en tjej som skulle läsa och jobbade på det sättet. Berätta lite hur man jobbar då med en liten hund, och det kan vara lite andra saker. Ja, fördelarna med en stor och en liten hund är att den stora hunden kan du placera kanske bredvid en rullstol, eller liksom du kan få den här närheten på håll, om man säger så, för att hunden är så stor. En liten hund kan man ju då kanske lägga i knät, och du kan få upp lite mer, är du sängliggande kan du få upp den liksom mer mot bröstet och få den närheten, så att säga. Så de har ju helt olika kompetensområden för att jobba med. Så jag tycker att det är ganska fiffigt att ha en liten och en stor hund att alternera med. Och vissa personer attraheras mer av små hundar, och vissa personer attraheras mer av stora hundar. Så det där är, det märker jag jättestor skillnad på när jag kommer med båda två. Så ser man exakt vilken person som, ja, men den vill jag klappa och den vill jag klappa.
Så det är också jätteolika. Men det med hundrädsla och sådär, möter du det också hos vissa då som borde ha den här behandlingen eller som du har fått uppgift att jobba tillsammans med? Hur gör du då? När jag har jobbat i förskolegrupper så har det funnits en del barn som har... Då får ju föräldrarna ge ett godkännande till att man får träffa barngruppen. Ja. Och då kan det vara så att föräldrarna har skrivit och klart och tydligt att barnet är rädd för hundar. Men i grund och botten så är det oftast föräldrarna som är rädda för hundar. Men de skriver ändå att barnet får vara med. Och då gör vi så att då får de vara med på egna villkor, en bit ifrån och så vidare. Och det dröjer inte länge förrän de kommer nära och vill vara med och vill klappa. För barn härmar ju varandra också. Mm. Sen är det ju så att är det personer som är allergiska eller hundrädda på en avdelning, till exempel inom äldreboende, då skapar vi ju en situation och en rutin kring att vi inte utsätter dem för det. Vi är inte på den avdelningen till exempel, eller ibland så lägger man om scheman för personalen för att det ska fungera. Du, en vanlig arbetsdag då, på måndag, imorgon. Ja. Vad gör ni, Alvin och du? En vanlig arbetsdag kan vara så att vi går en riktigt lång promenad, ser till att de är rastade och klara, och sen så förbereder vi vårt arbetsmaterial. Jag har en stor väska, en sån rullväska full med tärningar och ärtpåsar och aktiveringsspel och så vidare. Och så jobbar vi vidare då med att vi tar oss till kunden där vi ska jobba. Det kan vara en eller två kunder på en dag. En arbetshund så här ska inte jobba mer än 2 timmar på en dag. Kan vara bra att veta. Det låter så skönt. Ja. Och egentligen kanske helst max 3 dagar i veckan. Annars bränner man ut hunden. Man måste vara väldigt noga med vad man utsätter hundarna för. Den också... måste ha lust fortfarande. Liksom. Ja, precis. Det finns ju olika varianter där också. Jobbar man som jag som kommer som konsult till en kund, då orkar inte hundarna alls lika mycket som om hunden kommer till samma arbetsplats varje dag. För då har de en mycket större uthållighet. Men och sen så jobbar vi kanske då med en grupp barn till exempel i skolan på förmiddagen. Och sen så är det liksom vila resten av dagen. Det kan vara pälsvård i och för sig då, för att hundarna ska vara hela och rena. De får absolut inte ha några sår eller någonting sånt. Då sjukskriver man hunden direkt. Ja. Av hygienskäl helt enkelt. Och sen så ser man till att det liksom, att det funkar. Sen kan det vara så att jag vet att om 2 dagar så ska vi träffa en annan kund, och då måste jag träna in nya moment. Så då har jag kanske bara 2 dagar på mig att träna in ett nytt trick eller en ny övning som vi måste göra. Mm. Så det händer saker hela vägen? Ja, det är ett heltidsjobb även om hunden kanske bara jobbar 2 timmar. Mm. Sara, jättespännande att höra allt det här. Vill man veta mer så går man alltså in på terapihundskolan.se. Precis, och jag kommer att finnas kvar här en stund. Jag har med mig visitkort och så om det är någon som vill ställa frågor. Jättefint. Tack så jättemycket, Sara. Tack Alvin som var här. Applåd. Jättefint. Tack så mycket.